KHK-TV presenteras av RCC, Folksam, Adfinans, Shell 7-Eleven, Uppsnack. Då står vi här faktiskt med en landslagsman och han tillhör Karlskrona Hockey. Och vi får säga grattis till Julius Bergman. Berätta lite, vad innebär detta för någonting nu? Det innebär väl inte så speciellt mycket, men det är skoj att få med en av Sveriges bästa spelare. Du har alltså blivit uttagen till U16-landslag, om jag förstår det rätt. Berätta lite, hur har den här uttagningen gått till? Vi har varit i Rimbo en vecka, kört hårt, spelat 3 matcher. Sen tagit ut det var 30 stycken på det läget då, som tagit ut ett lag efter. Om jag förstår det rätt så var ni i slutändan 12 stycken backar kvar, va? För du är ju back, och det får vi tillägga här för de som lyssnar här nu då. Men sen så blev ni alltså 7 sen, va? Ja. Kan du berätta lite hur den här uttagningen gick till? Alltså nu vet vi att du var i Rimbo och alltihopa sånt där, men vad var det för några matcher och lite, ja, alltihopa kring detta om man säger så? Ja, det var tuffa matcher, det var rätt mycket backträningar, backforward. Ja. Men vad innebär detta nu för dig? När blir första landskampen så att säga? Nästa måndag, nu på måndag. Så pass tidigt alltså? Ja. Åker vi till Lysekil, möter finnarna. Finland är det som står på programmet, och vad säger Timo Leinonen om detta tror du? Får vi slå dem retan lite sen. Ja, det låter bra det. Får vi se det i A-laget också kanske? Förhoppningsvis, får hoppas för det, nu när de är klara och allt. Du tränar ju ganska hårt med A-laget. Jag vet att du kör dubbla pass emellanåt. Först A-laget och sen så 5 minuters pausen så direkt ut med J20 du spelar i, va? Ja, och sen ibland med J18 med. Så det blir ibland 2-3 pass om dagen. För jag pratade med en person som känner dig mycket väl och Bäven då, och tydligen så hade det varit 16 pass nu på 5-6 dagar någonting sånt där, va? Ja. Jo, men det är skoj som fan. Men det känns inte att det blir för mycket kanske? Nej, kan inte bli för mycket. Du, än en gång jättegrattis. Karlskrona har fått en landslagsspelare i U16, Julius Bergman. Ja, tack så mycket.